Rivningen av Göta älvbron har nu pågått i 5 månader. Det började i juni månad i samband med spårstoppet. Det är ju rivning av klaffen nu då, så att den har ju varit uppställd i det här läget i 2 månader ungefär. Nu är farleden avstängd och då kan vi ligga med kran och pråmar och allting för att lyfta ner den i bitar nu då. Jag heter David Götesson och jag är platschef för Lodab demolering för rivningen av Göta älvbron. Den största utmaningen är att det är stora tunga lyft och sen är det tiden. Farleden får bara stängas i 4 dagar, sen så måste den öppna igen för trafik. Ja, vi gör det genom skärning med skärbrännare. Då skär man ju ut delar som man kopplar till kran och sen lyfter man ner dem på pråmar som är nere på älven. Och så kör vi dem bort för återvinning sen. På den norra sidan där vi befinner oss nu så ska vi fälla bron senare i veckan. Jag heter Per Salfjord och arbetar som produktionschef på Skanska MTH på Hisingsbron. Vi fäller bron för att undvika tunga lyft på höjd. Så när vi lägger den ner så kan vi kapa bron upp i små delar. Så vi får helt enkelt ett säkrare arbetssätt. Fällning går till så att vi säkrar bron i det fasta stödet vid betongstödet närmare älven. Sen kopplar vi 2 grävmaskiner med vajrar i norra ändan. Sen skjuter vi av kättingarna samtidigt som vi drar med grävmaskinerna. Rivningen av Göta älvbron handlar ju inte bara om själva rivningen utan det handlar om att skapa framkomlighet och tillgänglighet för alla trafikanter under tiden som rivningen pågår. Fotgängare, cyklister och fordonstrafiken ska ta sig fram. Jag heter Johanna Lindberg, jag jobbar som koordinator för mobilitetsfrågor i projekt Hisingsbron. Den här morgonen har vi genomfört ett informationstillfälle där vi har varit ute på plats vid vår tillfälliga avstängning och pratat med fotgängare och cyklister, hänvisat dem till våra omledningsvägar, informerat om varför vi har stängt av och gett dem en liten frukostpåse. Hittills så har vi gjort 2 stycken fällningar av gamla Göta älvbron. Vi har fällt en sektion här på Hisingssidan. Vi har fällt en sektion på fastlandssidan. Och idag ska vi fälla ett stort skivstöd med resterande konstruktion här på Hisingssidan. Mitt namn är Henrik Johansson. Jag jobbar som arbetsledare under detta projektet när det gäller rivning av Göta älvbron. Efter fällningen idag på skivstödet så har vi en del andra moment kvar att göra och det innebär att vi ska riva och plocka ner fundamenten som är ute i Göta älv. Vi ska plocka väck sista sektionen över E45. Sedan har vi rivit allt av Göta älvbron. För några dagar sedan plockade vi ner de sista huvudbalkarna som bar upp den gamla Göta älvbron. Att riva en bro eller att riva det är egentligen som att bygga baklänges. Vi har börjat med att plocka ner farbanan som var i betong och balkarna och efter det så har vi tagit ner betongfundamenten. Vi håller nu på och återställer då de betongytorna som ska vara kvar sen när E45 öppnas. Nedmonteringen av Göta älvbron har varit extra utmanande på grund av den stora trafikmängden i området. Vi har cirka 40 till 50 000 fordon att hantera per dygn och närheten till Göteborgs centralstation har gjort att det finns en stor mängd kollektivtrafik i området. Vi har också närheten till tredje man här under rivningsarbetet som vi måste ta hänsyn till. När vi planerade de här arbetena så påbörjade vi cirka 6 månader innan. Det som har varit extra utmanande med detta arbetet har varit att få allting att funka i praktiken och även få trafikanterna att följa de anvisningar som vi har velat. Nästa steg i rivningen är att spränga betongfundamenten som är ute i älven. Det är totalt 5 stycken. Den största utmaningen med det är att få borra tillräckligt mycket hål, få ner tillräckligt mycket sprängdeg för att det inte ska bli för stora betongbitar på botten.